Söndag morgon, klockan är 29 och jag väntar på att det ska bli ljus. Nu är det. Och till min förvåning så ser jag att det är mulet, blåser och regnar lite. Kan du göra det i Spanien? Jag har bara haft hur fint väder som helst sen jag lämnade Danmark var det väl. Det var länge sedan jag såg regn nu. Men nu har jag, ska vi visa här, 3 timmar och 57 minuter undviker vägtullar på mig. Så att det blir väl kanske 5 timmar då. Nej, 4 timmar är det ju där. 6 timmar då kanske. Ja, vi ser. Jag tänker använda hela dagen till att köra. Jag har kommit på det nämligen att det är bra att komma fram till liksom sådana här populära ställen att stå. Jag tror att på söndag, idag i natt, jag ser på denna ställplatsen här, det är knökfullt, det är lördagkväll. Det kommer jättemånga. Folk får till och med sova utanför här. Jag tror att många ger sig iväg idag på eftermiddagen. Då kommer jag. Så, mot nya äventyr. Jag är lite pirrig nästan för att jag ska köra så långt igen. Det var länge sedan jag körde så långt. 40,7 mil. Jag har kört 2,5 timmar ungefär. Eller 2 timmar har jag kört. Jag har 2,5 timmar kvar såg jag. Och har stannat ut efter motorvägen. Alltså, ni fattar inte hur vackert det är överallt. Jag kan ju inte hålla på och filma allting. Men, alltså jag bara sitter och nyper mig i armen och säger Annika! Men, och så har jag stannat här nu för jag var så nyfiken på hur ni skulle gilla min film. Och ni gillar ju den hur mycket som helst. Tack. Jag är helt salig. Och det ska jag fira nu genom att köpa mig någon kaffe och en bulle. Vad det nu heter här. Titta vad fint det var här. Och här kan man ju peka. Massa goda bullar. Macka kanske. Jag gick nu från fel håll. Yoghurt och mackor och en bricka, vad heter den där? Folk skrattar åt mig. Eller ler ska jag väl säga. Titta. Jambon, det är skinka vet jag. $6,95, 70 spänn för en macka. Det var väl att ta i. Men det är väl för att vi är på motorvägen. Skinka och camembert. Det får det bli. Det får bli lunchen. Så jag kommer fram senare på eftermiddagen.
sätta på vindrutetorkaren, men jag vågar nästan inte. Men alltså, ja, han är ju död i alla fall, eller hon. Jag vågar inte sätta på vindrutetorkaren. Ja, men jag måste. Den försvann. Vad jobbigt. Jag har haft körkort sedan 1978. Jag har aldrig varit med om något värre. Eller så har jag aldrig råkat ut för detta. Inte kul. God morgon på er. Det är kanske inte morgon när du ser det här, men för mig är det morgon. Klockan är 9:30 och jag har varit vaken ganska många timmar. Svarat på många kommentarer. Jättekul, och vet ni vad? Precis för en liten stund sedan så passerade kanalen 6000 prenumeranter. Wow! Jag ska fira lite bättre när jag har tillgång till ett bättre wifi, för då ska jag göra en livesändning, tänkte jag. Men nu befinner jag mig i Salamanca, en fantastisk stad. Jag kom hit redan igår eftermiddag. Jag hade då kört 40 mil ifrån Bergen. Och det var en enkel körning. Det var bara första biten som var väldigt upp sådär. Sen var det motorväg, även om jag inte betalar. Alltså jag körde på de motorvägar som inte var betalvägar. Platt var det och rakt. Ganska så länge. Men det gick bra. Men jag var lite trött efter 40 mil, så jag la mig och vila innan jag gick upp och tittade på stan. Vet du vad? Alltså jag blev så helt tagen utav den här stan, så att jag fick inte upp filmkameran på hela kvällen. Däremot tog jag väldigt många bilder med min mobil. Men innan jag går så vill jag först visa var jag har stått parkerad i natt. På en helt vanlig parkering här i Salamanca. Notera att här har man inga 4 meters regler. Det har varit en hel del husbilar som har sovit här. Det här är ett ställe som ligger 5 minuter ifrån själva mitten av stan. Helt suveränt. Och helt gratis förstås. Ett tips som jag har fått utav appen Park for Night. Och här ställer folk till och med upp sig på klossar. Det tycker jag är lite modigt. Jag vet i och för sig inte. Det är ju inte tillåtet med frikampning. Men det verkar vara... Här får man stå i alla fall. Jag har sovit lugnt och gott hela natten, fast att vägen går jag här ovanför och jag är i en stad, så man kan ju inte räkna med tystnad som i skogen. Innan jag går över bron, som ni kanske kan skymta där, så vill jag bara visa hur nära jag bor. Där är ju stan, den gamla stan, och där nere är husbilarna. Så att det är centralt. Och nu ska jag bara gå över bron här. Det kommer ta mig 5 minuter, så är jag mitt inne i stan. Här är bron.
Bra va? Klockan är bara strax efter 10 på måndag morgon, så stan har inte riktigt vaknat. Men det är alltid en hel del turister ute. Alltså jag vill bara först börja säga att det här kommer vara en omöjlig uppgift att fånga den här staden. Jag är helt amazed. Alltså jag är helt... Salamanca har tagit mig med storm. Det är så otroligt vackert. Så att jag vet inte hur jag ska kunna visa den här stan för er. Men jag tänker att jag ska ta och visa några byggnader, någon gata och så försöka berätta lite om det. Och så får ni åka hit helt enkelt. Alltså det här är så väl värt ett besök. Det här fantastiska huset kallas för Casa del Conchas, snäckskalshuset. Så det är 300 såna här snäckor på huset. Och det sägs att det var, eller detta beror, eller det sägs att det beror på att han som första ägaren här, jag ska inte försöka uttala hans namn, men han var läkare vid drottning Isabels hov. Jag kan inte så mycket om spanska kungahuset heller. Men han menade att ordens och pilgrimernas symbol skulle vara fäst på byggnaden, och det är tydligen snäckorna. Idag är det bibliotek här inne, stadens bibliotek. Jag bara älskar hur de skriver alla skyltar så här fint på stenarna. Det är tur att jag filmar det här, för att jag ser ju ingenting. För att mina ögon, alltså glasögonen immar igen hela tiden. Jag försöker att nypa här, men det funkar inte. Men jag kan ta av mig glasögonen och filma, och så får jag titta i efterhand. Här är liksom innergården nu då. Och det här som är idag, detta är snäckskalshus. Och bakom där så är universitetet. Rätt magiskt. Springbrummen. Lite synd att de har satt upp så himla mycket reklamgrejer, eller någon konstutställning kanske det. Ja, det kanske är konst. Jag tycker det här känns inte att höra hemma här, men. Överallt såg jag igår och idag så är det guidningar runt i den här staden. Det kanske man borde haft, men jag har läst på. Jag får helt enkelt välja vilka byggnader jag går in i, för att jag ser ingenting. Alltså hur jag än gör med de här himla grejerna så immar mina glasögon igen. Så jag tror att jag kommer välja att gå in i katedralen. Alltså, jag har ju också gått med munskydden åt fel håll. Alltså jag tycker det är superjobbigt med munskydden. Och det som är väldigt fascinerande i den här stan, jag har aldrig sett så mycket folk som går omkring med munskydd som de gör här. Unga, gamla, alla har liksom sitt munskydd. Jag blir tokig. Men vid nästa byggnad ska jag testa att ta det åt rätt håll, så kanske det funkar. Nu skiter vi i munskydden och går.
Här får man köpa biljett tror jag. Och det ska jag göra. För jag tror att det är väl värt detta. Så hoppas jag. Nu har jag vänt på munskyddet. Ska vi se om det går bättre. Just nu immar det inte i alla fall. Jag var över 55 och då fick jag reducerad inträde. Så det kostade 5 euro. Och så på den här så är det en QR-kod. Så du kan få en guidning via telefonen här inne. Det var väl käckt. Alltså det är så vackert. Så nu ska jag plocka fram mobilen och så ska jag ta mig runt här. Unlike him, Antonio de Paz fled from idealization and treats her in a more lifelike manner, with the traces of a mature age creasing her features. On the other hand, the betrayals of dreams takes us along one made by San Jose de Esteban y Rueda of the Descalced Carmelites of Caporezos. Unas 3 calles más para adelante y subes esa cuesta. Vale, hasta luego. Nu tar batteriet och utrymmet på den här kameran slut. Jag har filmat för mycket. Jag ska bara visa hur jag sitter på Plaza Mayor och äter någonting spännande som jag inte riktigt vet vad det är. Som vanligt så frågar jag efter sånt som är lokalt. Det här ska vara någonting med skinka i. Och det här är en toast med bananer och någonting till. Kaffe. Och så sitter jag och skriver vykort. Det är så mysigt i den här stan. Men vad svårt att filma. Jag hoppas att jag får till det lite i alla fall. Nu dör den här kameran.
det Spanien. Men här står det Portugal. Så nu springer jag in i Portugal. Jag var tvungen, alltså vilken fin landsgräns. Portugal! Vet ni vad? Jag har aldrig varit i Portugal. Det är första gången. Och det är som jag öde i världen. Jag har kört på den här vägen nu. Jättevacker väg. Bara kor och jag. Jag är i Portugal. Fast lilla fina har fortfarande inte varit i Portugal. Hon ska få köra över nu. Jag var tvungen att stanna och fixa med mobildator och så jag fick koppla bort mitt spanska kort. Och nu kör vi på Sverige igen. Och jag har kollat att jag har i alla fall så att jag klarar mig. Men det här var häftigt. Jag hör en bil. Var det en... Första bilen på evigheter. Jag är verkligen ute i Tjotahejti. Jag har ingen aning var jag är. Men jag har ungefär 2 mil att köra till den ställplats i Portugal som jag har valt för natten. Och så kör jag här nere på vägen. Och så bara säga, det här är inte sant. Jag måste stanna. Så nu har jag knölat mig upp med bilen hit. Alltså, är det här på riktigt? Jag har aldrig sett en sån där riktig medeltida borg eller... Jag tänker på... jag vet inte, riddarfilmer och grejer. Så otroligt häftigt. Jag var bara helt enkelt tvungen att stanna. Largo de Alca. Nu ska man lära sig ett nytt språk också. Undrar om man kommer in i den här borgen. Här bor folk också. Jag står här och trycker efter kanten igen. Alltså det var väldigt hög trappa här med. Men, alltså jag är helt så här. Att det finns sådana här ställen. Det är ingen filmkuliss. Det här är på riktigt. Från början på 1100-talet. Det kostade 2 euro att gå in. 2 euro. Typ 22 spänn eller vad är det? Och man kan gå runt hela den här. Man kan gå efter skanterna. Det är väldigt högt. Och sen är det... Här kan man stå och skjuta med armborsten ut. Det är som Robin Hood. Robin Hood, var är du? Akta gamla Bettan, tänker jag på. Och jag blir så himla glad. Hur ska jag komma ner därifrån så här? Jag ska visa trappan. Titta. Ser ni ner? Jag vågar inte nästan.
Alltså, jag får sluta med det här och klättra upp på höga grejer. Jag kunde inte låta bli. Alltså jag kan inte fatta hur mycket fräcka ställen det finns i världen. Eller i Europa. Eller i vårat. Det är ju inte så himla långt bort. Först har jag idag varit i den här fantastiska 2400 år gamla stan. Och så kör jag och det är så vackert. Naturen skiftar och byter. Det går från det här beiga med sandstenar till grönare. Massor av kor. Jag kör över världens gulligaste gräns till Portugal. Och så... Jag vet inte om jag är typ 4-5 mil in i landet. Eller jag vet inte. Jag vet ju inte ens vilken stad det är. Och så bara kör jag på vägen. Alltså jag är helt... Åh vad jag älskar det här. Alltså det är så vackert, det är så vackert. Jag hittar inte det här museet. Där nere. Ett jättestort här. 2 euro kostar det att gå upp i den här. Och jag är väldigt glad att jag var ensam där inne så jag behövde ingen mask. Jag klättrade upp och det gick bättre än ner. Så jag hasade på rumpan. Jag undrar skiten av mina byxor här nu. Men det var bara så. Och jag filmade inte det för jag tänkte en gång räcker det att jag visar min skräck för höjder. Men jag var ju tvungen att gå upp. Här tror jag att museet är. Och där står ju lilla fina. Jag bara ställde mig ut efter vägen. Hur gulligt är det inte? Hur gulligt? Där är museet. Armborst, ja men titta där är han ju. Det var de som stod. Det var ju detta jag väntade där uppe i borgen. Ja, det är Robin Hood. Robin Hood! Jag måste bara... jag kan inte prata än. Alltså... Vilken morgon. Ja, mitt morgonkaffe. Jag måste bara visa. Otroligt vackert morgon det blir. Första morgonen i Portugal. Och dimman. Det kommer bli varmt idag. Och så ska jag visa den här ställplatsen. Alltså är det inte enormt? Där står lilla fina. Såna här platser finns. Nu har jag bott på såna här i Tyskland, i Frankrike, i Spanien och nu i Portugal. Det är kommunen som iordningställer gratisplatser. Det finns sopor, det finns, jag har inte varit där borta än, men man kan tömma toa, gråvatten, allting. Och jättefina stora, titta här vilka stora områden. Lugnt och tyst och skönt. Det ska finnas ett vattenfall här bort igenom också. Ja. Jag var tvungen att visa dimman på morgonen. Ska jag dricka upp mitt kaffe? Jag tänker inte visa mig själv i bild. Jag ser ut som en vilde. Så jag ska ta en dusch innan jag sticker.
Men de här campingarna, om man går in på Park for Night och tittar på de gröna husbilarna, då hittar man de här ställena. Jag är framme i den här stan som inte ens vet hur man ska uttala. Men mina kompisar bor här. Jag ser havet. Se om ni kan se det där nere. Men vet ni vad? Jag har kört på såna här betalvägar hela dagen sedan klockan 10. Och nu är klockan 2:30. Och någonstans har jag missat att ta en biljett. Så när jag kom och skulle köra om motorvägen här, så hade jag ju ingen biljett och kunde inte betala. Och det fanns ingen att fråga. Som tur var så fanns det en sån här grön väg för de som jag förmodar har betalt redan. Så att jag fick backa där och så tog jag den vägen. Så nu vet jag inte hur mycket böter det här blir. Men tack och lov så är jag ju här där mina kompisar bor, och de har ju bott här i Portugal ett tag, några år. Så jag hoppas att han vet hur jag ska göra. Ja, annars har resan varit fantastisk.